Ingen annan i Sverige har lyckats sköta 1000 samhällen då, på en man då. Utan man ligger ju någonstans på 500 idag då. Så att det är väl en bedrift så att hitta fram den logistiken och effektiviteten då. Lars Höglund lämnade Stockholm för sina uppväxttrakter utanför Härnösand. Han hade tröttnat på karriären i storstan och skulle nu bli biodlare. Och det har gått väldigt bra. Han har snabbt lyckats bygga upp och underhålla fler bisamhällen än någon annan biodlare i Sverige. Och hans bin skänker en del glädje även åt omgivningen. Frön, frukter, allt blir bra pollinerat. Man räknar med att någonstans mellan 10 till 150 gånger honungens värde kommer till samhällets nytta. Men du har en väldigt, väldigt många bin. Har du inte fått några klagomål från grannarna? Nej, inte så mycket. Det är väl några som har fått någon svärm, så här skorsten, det har inte varit så populärt. Men i stora hela så har det gått bra förhållandevis.